Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det här är ganska dum och dålig idé, men jag gör det ändå. Jag ska stå på drops, airdrops som Deadpool. Eftersom det är Deadpool airdrops just nu så tänker jag ju att då kanske man kan stå som en staty på Deadpools airdrop. Men det här är svårt, det tog väldigt lång tid att göra detta, det tog en hel dag typ. Jag hoppas ni kommer gilla videon i alla fall. Och gillar ni det jag gör här på YouTube så tumma jättegärna upp, subscriba jättegärna, slå jättegärna på ringklockan med så ni inte missar framtida videos. Adda mig på sociala medier och använd gärna min supporta Creator Core, så får ni ha det fantastiskt bra. Vänta, fan jag glömde hashtaggad. Vi ses i nästa video, peace out. Så, nu ska ni få se något riktigt roligt som vanligt. Staty på ett Deadpool-drop. Har ni sett någonting roligande? Hur länge har du spelat? Jag har spelat i 9 timmar. Vi får se vad som händer liksom. Det kan bli mycket bra. Mycket bra resultat kan det bli av denna. Eller hur? Det bästa är nu om jag får ett paraply. Vi går hit här. Kolla om det här, ska vi se vad jag gör. Kommer ju någon sitta här inne. Alltså de här jävla bottarna, de är för bra. De är helt sjuka. Alltså de är helt... De är helt sjuka de här bottarna alltså. Helt sjuka. Men det enda jag behöver är ett paraply och sen lite fritid. Ska detta bli skitbra. Vi drar väl vidare. That's it. Ja, paraply. Nice. Okej. Okay. Allt jag behöver för att klara detta. Så är jag. Nu kör vi. Okej, okay, vad behöver jag nu? Nu behöver jag ingenting. Jag behöver få ett dropp. Kan dropp komma utanför cirkeln? Allihopa. Är någon som vet det? Det är så jävla långt iväg. Vad behöver jag? Jag behöver en helikopter, visst. Oh my god, det är aslångt dit. Yes, helikoptern är kvar. Okej. Okay. Ärligt, vad tror ni? Tror ni jag kommer klara detta? Var helt ärlig nu. Jag hoppas ingen är där vid det droppet. Och jag hoppas någon kommer gå för detta droppet. Yes, jag ser solen. Okej, okay, detta kan bli bra. Jag vet att helikoptern landar här. Åh, oh, rip. Snälla, flyg iväg helikoptern. Glid ner. Polis. Så ja. Nej. Nej. Nej, hur gör jag nu? Ska jag skita i det? Jag låter helikoptern ligga här. Vi låter den ligga, men det här är... Det är sånt störmoment som gör att de kan faktiskt... Att de faktiskt kan kolla runt här. Kom igen nu då. Någon måste komma hit. Någon. Hugga bort ballongen och stå på lådan. Men lådan är ju blå. Hallå. Tanken är att de ska komma och hugga ner ballongen. Och då så flyger jag ner på dem och pumpar dem rakt i facet. Det är planen med detta. 2 neddrops. Alltså det kommer inte komma någon hit, eller hur? Nej. Vad borde jag? Borde jag gå för de andra dropsen? Eller ska jag sitta kvar hoppas? Där borta är någon. Men kom hit då. Kommer han hit? Snälla kom hit. Men någon måste... Varför gå för drops? Why? Why are you not going for the drops? Snälla zon. Yes, nu måste ju någon gå. Där uppe är någon. Ja, 8 kvar. Ingen i närheten. Och kolla, jo. Såklart, de 2 dropsen som jag inte gick efter, de är tagna. Jen, kom hit. What do we think? Där borta har vi några. Nu kommer den. Drop. Light. Nej, vänta. Vi har 2 där uppe. Vi har 2 där. Vi har 2 där borta. Jag vet inte vad jag ska göra. Allihopa, vad gör jag? Folk bryr sig inte om drops i vanlig solo. Snälla zonen. Zonen, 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 zonen. Ja. 6 kvar. Varför kommer ingen? Jag kan inte sitta här länge. Jag borde inte röra mig så mycket. Okej, jag kommer bara sitta här och kolla rakt fram nu. Nu är det fokus. Moments later. Där kommer en där borta. Han behöver ju lätt heal så han kommer komma hit. Han har precis varit i världens fight.
Han hugger. Japp, han är på väg hit. Han är på väg hit. Vad gör jag med han? Vad gör jag när han öppnar lådan? Ska jag hoppa ner och pumpa han? Eller ska jag hoppa ner och dansa bredvid han? Eller vad gör jag? Vad är det bästa? Lär väl komma hit, eller? Så han, alltså jag känner på mig att han kommer se mig direkt, alltså. Han kommer se mig ASAP. Han kommer komma här till höger nu. Vilka tror han kommer se mig eller inte? Skriv nu. Kommer han se mig eller inte? Är det bakom mig med? Eller va? Hörde jag ingen bakom mig precis? Nej, vad rädd jag blev! Oh no! Alltså fy fan! Nej! Åh fan, har jag suttit där så länge? Alltså det var på grund av helikoptern. Vilka tror det var på grund av helikoptern? Räck upp en hand. Okej. Okay. Nu har vi gått här länge och hittat ett dropp allihopa. Nu ska vi se här. Det här står ju inte jättebra för att... Ja, det här är det sämsta som kan hända. Kan man lägga sig? Vänta. Nej, vänta. Vi behöver nog sitta i huvudet, va? Så. Okej, okay, vilka tror på detta? Räck upp en hand. Alltså här kan vi sitta i 100 år om ingen kommer. Alltså, jag har gjort detta många gånger och jag är ledsen, men jag tror på detta. Där borta har vi en. Jag tror faktiskt detta kommer funka. Dock så är detta droppet sämst placerat. Alltså det hade inte kunnat vara sämre. Kom hit här då. Kom till droppet. Vi gör så. Nej, där försvann han. Jaha. Jaha. Vi har zonen. Nu är det någon här. Helikopter bakom. Kom med nu. Det är dags. Det är dags. Två helikoptrar. Vad är den andra? Alltså ni skojar va? Kom ner istället. Nej. Moments later. Kolla nu. Sanningens ögonblick. Det känns inte lönt att sitta här länge. Nej, jag vill inte ens öppna det droppet. Fy fan vad tråkigt alltså. Fy fan. Okej, vi kör här då. Vi kör Skybase härifrån. Härifrån, nu kör vi. Let's go. Visst är det här en dålig idé? Nej, nu kommer droppet. Fan, kommer det komma något mer dropp än det där? Eller har jag förbrukat alla mina chanser? Hur många till drops kommer komma? Fan, jag kommer inte ens kunna bygga hela vägen dit ju. Fan, det är ju 500 meter. Kan man bygga 500 meter? Det är en bra fråga va? Nej, det är kört. Det är kört. Lätt. Tanken är inte att vinna detta. Tanken är att sätta mig på ett dropp. Och den är så dåligt placerad den droppen alltså. Ska jag springa in redan nu eller är det risky? Jag behöver hinna till droppet. Snälla, kom ett dropp nu då. Nej, nu dör jag. Fan med. RIP. Seriously? Du kunde inte haft lite skoj. Jesus, vad tråkig. Jesus. Men här har vi launchpad så det är skitbra. Då kan jag launcha till någon annan. Eller? Så det här är faktiskt... Det här är bra, det här är bra ändå. Nu. Ett dropp. Om jag flyger upp här. Nej, det här är inte bra. Det här är inte bra. Det här är inte bra. Jag måste... Hur kommer jag till det droppet lättast? Är ni med här nu? Är ni med här nu? Det här kan fortfarande funka. Så. Det finns tro, hopp och kärlek. Kom ner och ta droppet då. Du där, dynamosvettet där uppe. Kom ner och ta droppet. Jag är inte innanför zonen, eller hur? Han, ta droppet, snälla. Kom och ta droppet. Please. Ingen kommer att komma hit och ta detta droppet. Så tråkigt. Aj, fy fan. Fy fan alltså. Ingen kommer att komma hit. För jag kommer vara utanför zonen nu, eller hur? Nej. RIP. Ja, challenge. Challengen är over. Det gick tyvärr inte. Denna gången heller. Ska jag vinna gamet då? Ja, men seriously. Yes. Way! Kebab wins. Det går att vinna när man gör absolut ingenting. Jag fattar inte. Jag vinner detta, men jag ville inte. Nej, jag vet inte. Det gick inte som det skulle gå. RIP.
Där har vi en, ja. EGVP, man. Eller challenge, challenge. Det är tricky. Så ja. Här uppe har vi en till. Rakt i facet. Rakt i facet. Au! Åh, oh, helikopter. Nice. Det behöver vi. Så kan jag vara med här nu. Om droppsen kommer här så kan jag liksom flyga upp till det. Hoppa av på droppet. Och sen följa det hela vägen ner. Det är väl en bra idé. Visst. Frågan är, var hoppar man av? Hoppar man av där framme? Eller hoppar man av på vänster sida? Där, nu. Vilket dropp tar man till? Nej, vi är närmast detta droppet. Vi kör på detta. Kör på detta. Okej, sanningens ögonblick. Oh ja. Let's go. Okej. Okej. Nu är frågan. Kommer detta funka? Han har ingen aning. Han har ingen aning. Han har ingen aning. Han har ingen aning. Nej, han skjuter med en heavy sniper. Är han blind eller? Kolla på mig. Kolla på mig. Ta droppet då. Jävla aura. Ta droppet. Så vad har man där? Surprise! Surprise! Surprise, man! Oj. Har jag med sig detta? Har jag med sig detta i frågan? Surprise! Så ja, det funkade allihopa, det funkade, vi har ett lyckat försök. Jag tror inte ens att han såg mig, utan jag tror bara han sköt nära droppet. Eller? Eller vad tror ni? Jag tror inte han såg mig, i så fall borde han ju satt mig direkt. Okej, hur gör jag nu på nästa då? Är det någon idé att sätta sig på detta droppet? Det är det inte, va? Jag tror inte det, ingen kommer komma hit. Vi tar den. Så, och så kan vi dricka denna. Alltså han måste känna sig så jävla ägd. Nej, jag tror vi behöver gå och förbereda för det nya droppet. Finns det någon helikopter här i närheten? Det är väl klart det kommer någon där, va? Det är väl klart att han är där. Why då? Active facet. Där har vi nya drops. Vi testar här igen. Tror vi på detta? Nej, det var, jag vet, det var inte active facet. Det var nära. Hur gör jag nu här? Jag bygger upp och pajar gången upp. Eller ska jag försöka hoppa upp med min hoppmatta? Ja, launchpad. Ja, det har jag ju. Men vad fan? Vad fan? Jag såg inte ens han här. Bra där. Kamikaze-killen. Bra där, man. Bra där. Bra. Okej, hur gör jag nu här då? Kommer det komma ett till dropp i den lilla cirkeln? Och så drar vi en launch. Och så landar vi där. Nu där kan vi gå någon annanstans, kompis. Det här är inte optimalt. Alltså, nej, det är kört. Det är kört. Jag behöver sätta han. Nej, kört. Hur många är kvar? Nej, det är bara två kvar. Nej, det är... Ja, men i alla fall. Ett lyckat försök den omgången. Det är väl ändå bra. Det är väl ändå bra. Det skulle jag säga är godkänt. Kan vi göra en skybase då? Men du kommer aldrig träffa mig, din noob. Never. Never gonna happen. Nu kör vi en skybase här. Tror vi på detta? Alltså ibland tror jag på sådana dumma idéer.
Kolla han, han är ju pleb. Och kolla han. Okej. Vad vill jag göra? Trickshot, trickshot. En gång till, en gång till. En gång till. Yeet! Ah, det är så nära. Det är så nära. Nej. Sluta. Ah, det är så nära att jag får det trickshotet. Det är så jävla nära. Är ni med på ett till trickshot? Rakt i facet. Är ni redo? Ni är redo? Jag kan inte sätta några skott. Den här måste väl trilla ner eller? Jag vill ha ett trickshot. Come on man. Den ligger ju... Ja, det är jag mot han. Va? Vad du han av? Hur ska det den här? Jag vill göra ett trickshot på den här. Okej. Okay. Nästan. Är ni med? Sista trickshotet för idag. Nej, jag har ju ingen launchpad nu. God damn it. Åh. Easy peasy. Lemon squeezy. Det blev en vinst plus lyckade försök. Plus lite trickshots och lite annat. GGVP. Men jag känner ändå att jag behöver lite mer liksom när folk inte ser mig. Nice, nice, nice. Nu kör vi. Allihopa. Nu kör vi. Nu ska vi göra det vi kom för. Allihopa. Deadpool-droppen är igång. Vad fan är droppet då? Alltså fan, vad mitt renderas in sekt eller? Ja, ah, där är det. Med. Är det droppet tvungen att landa bredvid mig? Nu kommer han. Eller helikoptern. De är här nu. Så här skapar man content. Där har vi han där nere. De är nu allihopa. Vilka tror detta kommer funka? Kommer han se mig? Jag kan inte vända mig. Alltså så jävla tråkigt. Åh nej, peace. Jag har hur mycket mat som helst, så du kommer aldrig ta mig. Kompis. Okej, han kanske tar mig ändå. Han må ta mig. Han må ta mig. Kuddar du med mig? Han må inte ta mig. Okej, vad gör vi nu då? Hur ska vi rädda denna situationen? Är det dags att sätta mig på det lilla droppet där då? Vi får köra på det. Det finns hopp fortfarande. Det finns fortfarande hopp i detta. Alltså skulle någon gå på detta så är det så jävla sjukt alltså. Okej, en fråga. Vilket håll vill jag ha riktat mot den personen som kommer? Nu kommer han. Kolla nu. Det funkade! Eller? Vad tycker ni? Tar man det som att det funkade eller inte? Kanske inte. Nej, det funkar nog inte. Alltså du som står på long range och skjuter. För i helvete, skaffa dig. Köp en jävla hotdog. Köp en hotdog. Ärligt talat.
Ska vi testa igen? Nej, vi behöver dra ifrån. Vi behöver dra. Hej då. Ja. Vad säger vi om detta då? Allihopa. Jag hoppas jag hinner ta detta loppet innan något annat händer. Nej. Nej. Det är kört alltså. Jag har ingen mats. Snälla! Alltså, jag orkar inte. Nej, vet ni vad? Nu avslutar jag den där. Så det går inte. Det går inte. Jo, för fan. Det gick några gånger. Men att stå på dropp som Deadpool är svårt. För det första så måste man komma till endgame. Och för det andra så måste liksom folk komma till droppet. Men det gick några gånger och några gånger inte. GGVP.